tänkte fråga dig hur jag fick ta hand om den. Ja, men snälla mamma. Han är hos kaninen nu. En hund som bor hos en kanin? Ja, fast bara tillfälligt. Men den bor bättre i mitt rum. Tänk dig bara dagbarn en gång. Den blir livrädd. Mm. Och morgonen Manfred sa att jag fick komma till honom när jag ville. Mm. Du, Jack. Det är en tråkig sak. Nu får du inte bli ledsen. Men pappa kommer inte hem till jul. Va? Men varför då? Därför att hans båt har gått på grund. Utanför något som heter Skit Island i Västindien. Det står så i telegrammet här. Han lovade ju. Jag har aldrig hört talas om. Du får inte några julklappar till jul, va? Jo, men det är klart att du får. Vad var det du sa för någonting om en hund? Nej, det var inget. Mamma hör aldrig på vad jag säger. Men jag tycker om henne i alla fall. Och usch, var det trist att gå till skolan. Och så pappa som inte kom hem till jul fast han lovade. Ja, det är dötrist. Vad sa du, Jack? Nej, det var inget. Jag bara tänkte. Slut för idag. Tack för idag. Tänk er med en steg. Vem har tagit min jacka? Har du sett min jacka? Fröken? Fröken? Mm. Titta. Men snälla Jack. Varför gör du så med dina kläder? Man ska vara rädd om dem. Tänk om alla slängde upp sina kläder i taket. Hur skulle det se ut? Men det var inte jag. Tack. Milena! Har du missat spårvagnen? Ja, varför tror du jag går här då? Är du dum eller? Nej, men gärna muskeln, han är dum. Och säkert han ska stå upp min jacka i taket. Han var dum mot min systers hund också. Sen försvann den bara. Den har varit borta i en vecka nu. Vill du ha godis? Jo, men jag har inga pengar. Har du? Fixa sig, kom. Kom. Har du pengar nu? Det fixar sig. Hur då? Jag är inte klok, jag. Kan väl inte stjäla heller? Fixar sig. Hej, och vad är det här för en liten fröken då? Ja, alltså, jag har inte tagit någonting. Ingenting. Det här är Helena. Hon går i min klass. Jag plockar lite godis. Vi kan få bjuda på. Och så två vingummin. Ja, för den här gången då. Tack mamma, vad hyggligt. Jo, det här är min mamma, hon jobbar här. Jaså, aha. Jack, du kommer ihåg att jag inte slutar förrän 7 ikväll. Hej då. Jag vill inte ha ditt dumma godis. Om det inte passar så går väl till Manfred. Ack ja, kvinnornas studium är svårt. Så skriver Danilo, brukar pappa säga.
Som måleri. Men hej, Jack. Har du hittat hit idag igen? Ja, jag tänkte jag skulle leka med hunden när man finns här. Nej, det tror jag inte, men vi kan gå bort till kanin sen och fråga om han är där. Först kan du hjälpa mig att baxa ut den här, tror du? Ta den. Ja, vi får ta och tvätta den. Du, kan väl du göra? Ren inuti. Tänkte jag inte ens själv på. Bra. Ska vi se om den fungerar. Och hej! Titta! På hela ord och meningar. Kanske jobbar på Dagens Eko. Vad kan jag hjälpa till med? Hjälpa till med? Jo, jag träffade en sån trevlig hund igår. Och sen bara han försvann. Nej då. Han är här! Är det din hund? Nej, inte min. Nej, egentligen inte min. Men han har bott här i nästan en vecka. En vecka. Hunden, kom hunden. Sitt. Jag ska ta hand om dig. Undrar vems hunden är. Och så är att alla hundar nästan alltid hittar hem. Nej. Många hundar hittar aldrig hem. Åh, stackars är det boven. Han ser så ledsen ut. Ja, men då får vi ta och muntra upp honom. Kan vi inte spela någonting kul här på din vevgrammofon? Precis!
oxaromar. Alla oxaromar, alla oxaromar ej. För kolboxar romar ej. Romar ej. Alla råttor piper, alla råttor piper, alla råttor piper ej. Karotterna piper ej. Ja, det är våran fyllevilde melodi, vår morsens fantasi. Alla yxor slipas, alla yxor slipas, alla yxor slipas ej. Rea illebyxor slipas ej, slipas ej. Alla ostar vistas, alla ostar vistas, alla ostar vistas ej. Kontrax ostar vistas ej, vistas ej. Ja, det är våran fyllevilde melodi, vår morsens fantasi. Alla skator flyga, alla skator flyga, alla skator flyga ej. Lorensbergsgatan flyger ej, flyger ej. Alla hönor värpa, alla hönor värpa, alla hönor värpa ej. Arbetets hönor de värper ej. Ja, det är våran fyllevilde melodi, vår morsens fantasi. Ja, jag visst, om du hittar någon karusell som är öppen så här år så åk, åk. Ska du också följa med? Jag? Nej, nej. Uff. Tycker inte om, karusell. Ska jag hem och laga min gamla org eller stället? Ja. Så, kom nu hunden så går vi. Så hej, vår viftare går. Jag älskar karuseller. Mamma kommer inte hem förrän klockan 7. Så jag kan åka ett par varv till. Hunden blev jätteglad när jag kom. Jag längtar redan tills imorgon. Då är det torsdag. Och en hel stor dag närmare julafton. Hej då! Lucka, lucka nummer 22. Här är karusellen Ellen, Ellen, Ellen. Ja, den här karusellen heter faktiskt Ellen. Precis som min kaninkusin. En kaninkusin som också heter Ellen och bor i Sveg. Ellen älskar att bli i huvudet i karuseller. Hon har gjort en uppfinning, finning. Världens minsta karusell, cell. Här inne har hon målat ett landskap med träd och hus och träd och hus och bil och träd och hus. Och om någon som vill bli i huvudet betalar en femma så sätter man den över huvudet på honom och kör igång.